Så, då ska vi fortsätta att bygga lite sjukhus och som ni kan se här så har jag lyckats bräda de flesta av mina vänner när det kommer till nivå 1, både på reputation level och lite allt möjligt annat. Vilket är väldigt trevligt, to say the least. Så, vi ska nu gå till level 2. Verkar som en av mina vänner redan är där, har klarat sig väldigt bra. Så vi ska helt enkelt gå till Lower Bollocks. Alltså skämten i det här spelet är on the level, som man skulle kunna säga. Vi startar helt enkelt och vi ska expandera organisationen genom att etablera ett andra sjukhus. Vi kan som sagt när som helst gå tillbaka till vårt första sjukhus om vi vill. Men just nu så har vi, det här är alltså vår psykiatriker, han hängde väldigt mycket med Han hängde väldigt mycket med kroppen, så psykiatrirum är upplåst. Så vi kan lika gärna sätta igång och bygga en psykiatri. Vi kan faktiskt bygga den så att den är lite mera avlång på det där viset. Så kan dörren få vara där. Så kan vi sätta en stol här. Psykiatrisoffan här. Ser bra ut. Och så ser vi till att det finns ett filing cabinet. Och givetvis lite blommor som kan lugna ner personen som får hjälp. Och så givetvis ska vi se till att ha lite fönster också. Vi kan placera ett fönster här. Så att folk. Typiskt, det där funkar inte. Vi får sätta ett fönster här istället. Så att folk tydligt ser personen som får hjälp. Samma sak där, vi kan sätta ett fönster så att de som är vid snacksmaskinen. Så där, vi har blivit kontaktade av Bungle Technologies som tydligen sysslar med olika forskningsprojekt. De har förlorat sin licens och i korthet så vill de uppgradera våra maskiner mot att vi tar hand om deras patienter. Så jag tycker att vi helt enkelt etablerar några av de rum som har de slags maskinerna vi kan uppgradera. Så filing cabinet, fire extinguisher. Så. Och så kan vi givetvis skaffa ett apotek också. Som kan ha en dörr här. Apoteket finns där. Filing cabinet. Och så lite växter såklart. Växter uppskattas av de flesta som. Och så för att folk ska kunna följa processen med hur deras medicin blir tillverkad och kunna gnälla om att de får autism av vaccin och allting sånt. Dock så har vi har just nu inte tillräckligt mycket läkare faktiskt, utan vi behöver anställa ytterligare en psykiatriker som kan syssla med diagnoser. Vi verkar ha några personer, just det, vi behöver också faktiskt skaffa en sjuksköterska. Bra på ward management, men vi kör sådär. Vi har fått ny teknologi och vi har fått uppdraget att uppgradera en maskin, så vi ser till att göra det med all hast. Vi uppdaterar helt enkelt den här maskinen. Och det krävs att en av våra vaktmästare hjälper till med det. Vi kan också fixa en news agent som. Jag tror faktiskt att vi säljer två av bänkarna här för att få plats med vår news agent. Så där så fixar vi bänkarna. Apparently, patients are just as likely to die from sinkholes and crumbling ceilings as any diseases. At least that'll keep the queues down. Ser vi till att vi har lite bänkar här också. Så att folk inte behöver stå och vänta allt för länge.
ser vi också till att ha lite bänkar inför receptionen där. Och så givetvis en bänk där. So far so good. Egentligen borde vi fixa ytterligare ett väntområde här omkring. Men jag har också den här lilla idén om att istället att det här får vara liksom diagnosavdelningen. Jag tror faktiskt att vi gör det på det viset och bygger en vårdavdelning här. Nurse station. Och så sätter vi ut så många sängar vi får plats med. Så det blir 4 stycken, vilket får funka. Så vi kollar här på nurses. Vi behöver fria nurses. Så då har vi till pharmacy och ward management. Så där, då har vi tillräckligt mycket nurses. Och nu behöver vi för sig lite fler blommor för vår ward här. Se till att det blir lite hemtrevligt så där. Jag ska se hur mycket det kostar. Ja, det kostar bara 25 000. Så vi ser till att expandera sjukhuset genom att riva en lekplats. Jag har hört att det är ett bra sätt att utöka sjukhus på genom att riva eller riva lekplatser. Så här. Bungle Technologies are grateful for... tydligen så behöver vi också skaffa en... ny sjukdom. Verbal diarré. Sjukdomen folk inte kan sluta prata om. Verbal diarré sprids fort och kan höras i miltal. Tydligen så botas det genom att man skickas till apoteket. Och här har vi då någon som behöver en diagnos för personen tror sig vara Freddie Mercury. Sen så har vi också någon här som kommer in med en stekpanna på huvudet, inte riktigt, eller en kastrull på huvudet. Vet inte riktigt vad som har hänt där, inte säkert vad jag vill veta. Så, de betalar bra för det där. Till skillnad från tidigare sjukhuset så kan det inte bli tal om att sänka priserna på vård tills dess att vi faktiskt har etablerat tillräckligt väl. Vi säljer också den där sängen tills vidare. Så då har vi redo här att bygga ett pantslab. Så då bygger vi en maskin för att bota det. Så prövar vi att få dit lite fönster som visar hela processen för nyfiken. Sådär ja. Vi behöver tydligen flytta den lite till mitten av rummet. Sådär ja. Så kan vi fixa en läkare. Här har vi någon som är bra på general practice, men vi skulle egentligen behöva någon som är lite sämre på allt. Sen så kan vi skaffa en deluxe clinic. Så ser jag helt enkelt här. Och så en kontrollpanel. Det växter i hörnen som vanligt. Ja, och så en brandsläckare. Och givetvis en två lightheaded posters. Som visar folk deras öden. Så sätter vi en extinguisher där. Bra. Vi anställer helt enkelt dig. Du är visserligen bättre på diagnostics, men du får helt enkelt arbeta i Pan's Lab. Lång kö till General Practitioners Office nu dessutom, så vi får se till att bygga några till sådana.
se till att vi har folk som kan ställa diagnoser och allting sådant också. Så vi ser till att den här personen verkar vara bra på lite allt möjligt, så vi skaffar in dig. Vi behöver också ett staff room, så vi behöver egentligen också toaletter, men toaletter känns som det kan vänta, eller vad säger ni? Så ser vi till att ha ett staff room här. Så fixar vi lockers så folk kan. Och så fixar vi en drinks machine där. Och sen armchair. Så där, då har vi ett staff room. Mycket bra. Och sen så till slut så behöver vi också toaletter. Frågan är om vi inte ska bygga väldigt stora toaletter eller väldigt små toaletter. Jag tror vi kör på väldigt små toaletter faktiskt. Så ser vi till att det finns en hand dryer där. Ja, typiskt. Vi får riva den där helt enkelt. Så, då har vi toaletterna uppe. Kan vi placera... Two points squabbler for all your local news. Two points of view. Ja, tydligen så förlorar vi pengar. Det är inte bra. Vi expanderar för fort. Sådär. Vi får se hur det går här. Vi har också hittat en sjukdom som heter Lazy Bones. De behöver skickas till vår vård. Och de har återigen upptäckt sjukdomen Bogwarts. Så, nu när vi helt enkelt botar folk något fortare så borde det förhoppningsvis vänta sig lite när det kommer till finanserna. Och förhoppningsvis gör det innan vi faktiskt får slut på pengar. Uppgraderingen kostar 10 000. Jag är inte säker på att vi har det faktiskt. Faktum är att en till janitor skulle egentligen vara bättre användning för pengarna just nu. Så, nu börjar vi gå med vinst igen, vilket faktiskt är rätt trevligt. Vi behöver också skaffa lite bänkar här tydligen, så att de stackars personerna som har... Vi kan också skaffa en news agent här. Och så behöver vi två assistenter, en för den. Och... Du heter tydligen Trader. Kul namn du har. Så. Och så items. Så vi har ett leaflet stand också. Och lite blommor. Och för att folk ska förstå deras öde så ser vi till att det finns en lightheaded där. Mycket bra. Vi tjänar mycket pengar och det innebär att vi faktiskt kan bevilja promotion här. Ny sjukdom upptäckt, Portishead. Portishead påverkar både kropp och själ. En gång trodde man att det hade med havet att göra, men det verkar som att det
att man får sjukdom av att bo i Portishead. Vi behöver en större vårdavdelning här. Tekniskt sett så har vi klarat nivån, vilket innebär att vi kan gå vidare om vi vill, men det vill vi inte. Just nu så tror jag faktiskt att vi fortsätter här. Jag tror att vi helt enkelt fortsätter. Cardiology, det vill säga hjärtsjukdomar, har låsts upp. Vänta, nu håller jag på att bygga helt fel rum. Vi ska ha en ward. Så ser vi till att de sakerna finns. Vi kan tydligen bygga ut rum på det här viset också. They recommended a long stay at their spa and a bottle of rosemary extract. They cost me a month's wages, but I'm finally starting to feel the effects. Still can't eat gravy though. Dörren behöver flyttas. Så. Okej, så tydligen behöver vi också en Ghostbuster. Där har vi någon som kan ward management som får hantera den aningen lite större warden. När det kommer till janitors så har vi ändå ingen som kan hantera spöken, så vi kastar ut alla deras ansökningar tills vi hittar någon som kan det. Ny sjukdom, lightheaded, men det vet vi redan hur vi gör. En grupp av ward patients har blivit utkickade från ett annat sjukhus för att de ifrågasatte behandlingsmetoder. Vi behöver 4 stycken. Vi accepterar dem, för den platsen har vi. Personen vill se en massa pengar, så vi ska tjäna 10 000 på, eller 100 000 på 90 dagar. Det tror jag faktiskt att vi klarar av. Och du kan få en promotion. Så. Vi kan faktiskt öka alla priserna med 10% förutom kaféet där vi minskar lite. Samma sak med News Agent, vi kan faktiskt sänka de priserna med 10%. Det är inte direkt där som vi får. Så, då ska vi också kolla Cardiology. Making sick, att få sjuka personer att springa kan producera intressanta och kanske rent av intressanta resultat. Yes, jag tror att vårt första cardiology room borde vara mindre om jag ska vara helt ärlig. Vi bygger ett filing cabinet, så till att det finns lite blommor här inne. Kör vi bin här också, så att... Här nu råkade vi hoppa in i fel rum. Så kan vi anställa ytterligare en sköterska för det. Så ser vi också till att vi har lite större toaletter här för det förmån för de som finns på vårdavdelningen helt enkelt. Och då ska vi också bygga en sink och några hand dryers. Sådär. Nu kan vi också börja tänka på att faktiskt uppgradera maskiner. Så vi ser till att någon uppgraderar den maskinen. Någon ska också få uppgradera drugmixen.
In today's headlines, lottery winner Freudian lips. En tendens att puta med läpparna när man ser en kamera. Staff promotion kan vi få och vi har lyckats bota 4 av 4 patienter som kom. Staff challenge, vi har också lyckats outlaw vår staff challenge. Vi fick 10 K10 och 20% lycka. Pengar köper all lycka här i världen. Potty mouth discovered. När en patient öppnar sin mun så händer hemska saker. Orsakas av att dricka vatten ur en toalett. Vi har anställt en superjanitor som dessutom kan ta hand om spöken, vilket är förhoppningsvis fördelaktigt. Jag tycker också att vi etablerar ytterligare en GP's office här borta, så att vi kan fortsätta att diagnostisera i fred. För då blir huvudbyggnaden således stället där vi diagnostiserar saker, och sen så blir sidobyggnaderna där vi botar dem, förutom liksom saker då givetvis. Så ser vi som sagt till att det finns fönster så att privatlivet och transparensen garanteras. Ja, ni får båda bli promotion. Aha, doktor. Du kan få en sån där så kan vi se vilka awards vi har fått det här året. Vi öppnar alla på en gång. Vi fick Doctor of the Year, Nurse of the Year, Assistant of the Year och Patient Choice Awards. Employer of the Year fick vi också, vilket är gott att höra. Vi fixar lite bänkar till här. Lite fler bänkar och så fler bänkar här också. Och givetvis bänkar för de som väntar utanför toaletten och vårdavdelningen. Ifall spanska sjukan skulle återkomma. Såklart, vi behöver nu bara uppgradera ytterligare en maskin. Och vi har fått 2 stjärnor, men vi tänker fortsätta i alla fall. Extracta Pan-maskinen kan nu bli uppgraderad, så vi sätter en janitor, Jane Butthurt, på att uppgradera den. Illness Monobro. Extrem hårväxt som orsakas av konsumtion av highbrow och lowbrow underhållning. Oh god. Alltså skämten i det här spelet, jag säger ju då det. Vi ska se till att ta sjukhuset till nivå 10. Just nu tjänar vi så mycket pengar så att vi kan faktiskt sådär ja. News Agent kan fortsätta ha låga priser. De vill ha ett level 4 staff room. Det kan vi väl nog ordna. Det kan, vi har till och med gott om plats för det. Cardiology.
och så lite fåtöljer så vi kan leka hela havet stormar. Drinks, snacks och salty snacks. Vi kan få plants. Och så kan jag få lockers. Så där ja. Och vi fick faktiskt en bra, du kan få en promotion. Jag tror dessutom att vi anställer ytterligare en läkare som kan få vara i reserv. En psykiatriker. Vi har tydligen en diagnosis challenge som vi kan compete against other organizations to diagnose the most patients. Så har vi till och med en leaderboard här. Jag visste inte att man kunde göra det där. Det här tycker jag om. Här har man verkligen gjort en shoddy diagnosed patients with Mockstar. Jo men tack, det är liksom väldigt vanlig sjukdom. Jag tror Shoddy kommer vinna på diagnostiseringen här alltså. En grupp av farmacister blev utkastade för att de hånade sjukhuset. De behöver tydligen botade, så vi kör väl på det. Verkar som Charlie är bättre på när det kommer till att köra diagnoser. Esyra, Renfield och Masquerade är inte ombord, so to speak. Saken är ju att vi har ju en hel del här som bara sitter och väntar. Så egentligen borde vi ju skaffa fler diagnosrum, men det har vi ju redan. Det är ju receptionens jobb att faktiskt vara effektiva på att skicka folk dit de ska. Det här är faktiskt lite kul att kolla igenom. Jumbo Magnelli. Så den byggde han ytterligare ett G-piece office också. Låter faktiskt som en bra idé för oss att göra också. Faktum är att vi kan bygga två. Och så ska han givetvis få ett filing cabinet. Och så en läkare, varsågod. Så kör vi GP's office. Ytterligare ett. Och ett lite mindre sådant. Hundra dagar kvar och Charlie leder fortfarande stort. Vi kan skaffa den här personen. Så ser vi dessutom till att vi har tillräckligt mycket bänkar. Så att folk här kan vänta. Jag vill säga att vi börjar komma i kapp, men det gör vi inte. Vi fixar ett leaflet stand här och ett leaflet stand där, så att folk inte är uttråkade under tiden.
Faktum är att vi kan nog faktiskt skaffa både ytterligare en till psykiatrisk avdelning som får finnas här. Kör vi ett bins där. Plant. Perfekt. Så ser vi till att anlita en duktig psykiatriker för det rummet. Och sen så behöver vi också ett apotek till. Tycker jag faktiskt. Så vi ser till att ha en fire extinguisher. Då hittar vi någon som är bra på det. Så ser vi också till att uppgradera den där, för det måste man tydligen göra manuellt med varje. Än så länge så bra. Inflated ego. Tydligen är det numera en sjukdom. Jag kan inte annat än hålla med. On Two-Point Radio. Vi kan också bygga ett rum för generell diagnos här. Vastly overqualified Sir Nigel Bickleworth. I'm here to inform, to entertain and to bring some small measure of sophistication to your drab little lives. Should any of you have any requests for popular tunes? Och där har vi score 3. Men vi fortsätter i alla fall. Kollar hur det går med den här tävlingen och uppgraderar vår extractor pan. Samtidigt som vi dessutom... Jag tror faktiskt att vi behöver ytterligare en janitor. Och jag tycker vi skaffar ytterligare en lite dyrare janitor för ändamålet. Och vi kommer faktiskt till Capture här alltså. 180 dagar och det skiljer egentligen bara 4. Får jag skicka ett GG till honom också. Vi kom ikapp där på slutet i alla fall. Income challenge. Charlie finished the challenge. Så vi kör det också, så höjer vi helt enkelt priserna med 10% under... under det hela, så får vi se om det funkar. Just nu har vi en profit på nästan 50 000 i månaden. Dessvärre kan jag inte se vad han har för profits per månad, men 58 fick vi där faktiskt. Problemet med att höja priserna är att vår reputation går fullständigt åt helvete. Vi höjer priserna med 20% och hoppas på att vårt reputation överlever det. Staff promotion, ja, det kan vi väl godkänna för ändamålet. Vi börjar tävla rätt ordentligt här i Income Challenge faktiskt. Vi kommer ikapp alltså. Ge mig era pengar, sjuka idioter. I need more money. More money. Tydligen så tycker han att vi ska ta ut lite extra. Charlie killed a patient! How could you? Det är inte så att folk har
levt lyckliga alla sina dagar i mitt sjukhus heller för den delen, men den här personen vill tydligen att vi botar folk. Det kan vi väl försöka göra. Problemet är att just nu så går vårt reputation åt helvetet på grund av priset. Så fort utmaningen är över så kommer vi antagligen att vara tvungna att sänka priserna rätt rejält faktiskt. Så vi fick Doctor of the Year, Nurse of the Year, Janitor of the Year, Assistant of the Year, Employer of the Year och... bra skit! Nej, du dog. Jag sitter också och chattar lite med Charlie som faktiskt är online. Vi gör inte utmaningen samtidigt, vilket är självklart, men det är ändå rätt skoj att, alltså, det här spelet, jag... jag hade inte riktigt... Oj, herregud, det är 10 personer i kö till kardiologen. Det känns lite som att en ny kardiologavdelning faktiskt kan vara värd att investera i. Compared to our online rivals, our hospital has the highest yearly profits. Så jag tror så vi bygger en till kardiologavdelning. Här med ett... vi kan inte ha 2 heart races. Nej, det kunde vi inte. Skaffar vi en extinguisher där. Och så anlitar vi en sjuksköterska för att ta hand om det. Så ja. Vår price reputation håller på att verkligen krossa oss där, men vi ska försöka återvinna det. A patient has given up waiting for new diagnosis room and is storming out. This is bad for our reputation. Ja, antagligen så väntar de på hjärt- och kärl. Vi ser till att här finns massor av sådana saker. Vi ska bara kolla hur köerna verkar ha avhjälpts någorlunda hittills i alla fall. Vi kan dessvärre inte uppgradera dem där. Så, staff challenge. Vi lyckades inte bota 50 stycken av dem. Men vi behöver bota en massa med verbal diarrhea och det kan vi nog ordna. Vi har nämligen redan 2 apotek så förhoppningsvis fungerar det för oss. Vår reputation går verkligen i botten här alltså, men vi kommer att sänka priserna snart nog, så förhoppningsvis hjälper det. Fem dagar kvar och vi leder komfortabelt här i vår lilla försök att ta mest betalt av patienterna. Det är så underbart att det finns en utmaning som handlar om att ta mest betalt av patienterna. Och vi vann income challenge på en score of 530. Och nu ska vi absolut sänka priserna så att priserna blir dessutom 10% billigare än normalt, så att vi räddar vårt reputation. Så vi har egentligen bara... haha! Staff challenge, cure 10 patients. Det kan vi väl se till att göra. Cures challenge. Vi kör den också.
Vi ligger fortfarande på noll. Faktum är att när det kommer till cures så tror jag faktiskt att det kan vara värt att sänka ytterligare faktiskt. Det till att få tillbaka vårt reputation samtidigt liksom. För om vi nu tar mest betalt så är det väl ändå inte mer än rätt att vi dessutom ska se till att de får någonting för pengarna faktiskt. Och det verkar vi faktiskt lyckas med. Vi verkar ha en väloljad maskin när det kommer till den saken. Och vi tjänar fortfarande rätt gott med pengar alltså. Vi går med vinst här med 41. Och det är utan att ens ha en läkare på plats här. Så jag tror faktiskt att vi anlitar en läkare till. Får gärna vara en psykolog. Så att de kan växla lite mellan rummen. Allt eftersom de känner för det. Jag tycker verkligen om det här challenge-systemet. Det måste vara väldigt roligt att köra när det är, man har fler vänner online faktiskt. Men det är även kul att köra vid sådana här tillfällen. Så vi lyckades tydligen att bota 10 patienter under under tiden som vi behövde. Det verkar också som att vi behöver åtminstone... Jag tror faktiskt att vi skaffar 2 till Janitors av den anledningen. Folk fortsätter... Oj, god! Vi har ett spöke! God damn it! Who you gonna call? Kan vi få en Ghostbuster hit, tack? Utmärkt! En Ghostbusters. Och vi håller på att bota folk på löpande band här. På tal om löpande band så verkar det som att vi behöver ytterligare en nurse till... Alltså, vi behöver uppenbarligen se till att vi har folk som kan täcka upp för de gånger då folk är i staff rooms och liknande. Så det gäller ju att ha redundancy om man ska hålla takten uppe, so to speak. Staff promotion. Och tydligen så var vårt sjukhus väldigt mediokert. Today I take a look at the new. Det låter ju väldigt bra, eller hur? Soufflé Trist. And what a delight for the experienced palate this is. The scrambled. En patient är olycklig. Skjut honom! Charlie dödade en patient. Ja, det har vi också lyckats med emellanåt. Jag tycker det är lite roligt att vi har en person som är så uppenbart diagnostiserad som den här killen. Och skickar honom till att springa på löpbandet. Det är verkligen liksom... Ja, men låt oss se till att vi verkligen får ut så mycket pengar av dem som vi kan. Det är verkligen lite de vibbarna jag får över det hela. Inte ens på toaletterna. Vi ser till att vi har ytterligare en assistent som kan byta av om nödvändigt. Och så har vi ett spöke i receptionen. Så, hanterbart. Vår price reputation är på väg upp, vilket är bra. Vi kör staff promotions och ny illness, a jazz hand, som vi får skicka till vår ward. Än så länge ser det bra ut i Cures Challenge. Vi kan uppdatera vår easy scan, så det ser vi väl till att göra. Här receptionen är aningen övermannad med 6 personer som väntar. Patienterna verkar vara dåliga att gå på toaletten, verkar det som. Det känns lite som att vi faktiskt borde bygga lite toaletter här.
Frågan är bara om det är... Jo då, det funkar. Så sätter vi dit en sänk. Och så sätter vi dit hand dryer. Så där, då har vi en cure rate på 76%. Vilket är rätt nice. Och vi ligger också i före när det kommer till cures challenge. Very thirsty, very bored, very hungry. They were in the hospital for 179 days. Promote och accept. Jag tycker det är rätt imponerande att de var i sjukhuset i 100 så länge. VIP patient, vi plockar väl dit en VIP patient då. Vi kör en pay review. Our reporter on the field, Sally Figblanket, has just returned with her camera crew from another field trip. As to what she was reporting on, I cannot say. Nobody tells me anything. Vi behöver nog försöka få receptionen att bli bättre här, men det är lite väl trångt alltså. Vi kan se till att vi har en assistent i en reception här borta. Då får vi se om det fungerar som det ska. Mycket möjligt att det inte gör det. Det kan vara så att det bara fungerar att de kommer via huvudingången. Ser bra ut gällande vår... vi har börjat förlora pengar nu. Vilket gör att vi får väl höja priserna med 10%. Vi ligger fortfarande lite under medelvärdet dock. Så på den punkten finns det ingenting att tillägga. Men vi ska bara... Och vi avslutade Cures Challenges som vi vann. Det var ju trevligt att höra. Promote. Vi ska se om vi kan lyckas hantera vår VIP-patient också. A warm greeting to you all this fine morning. Kör, vi ska inte vidare. Vår reputation är just nu 98. Vi har alltså slått våra vänner på den punkten också. Trevligt, trevligt. Så jag sätter helt enkelt på en quick save. Och quit to menu. Save and quit. Och det var allt vi hade i Two Point Hospital för idag. Så vi kommer att hoppa ut trots vad folk skriver i chatten. Det här är inte kinesiska, det är inte polska och det är inte italienska. Varför någon skulle tro det vet jag inte riktigt, men det är lite underhållande här att sitta och snacka om saker som de här personerna inte känner. Om ni undrar vilket språk jag pratar så borde Twitch kunna svara den saken åt er. Tack så mycket och ha en trevlig dag.